bara tänker på. Du passar då så att du drar bräns. Jag stod där vid skärbrädan och så skulle jag hacka grönsakerna. Och Amanda och jag hade ju innan bestämt att vi skulle göra den här fiskgrytan tillsammans. Att så här skala en palsternacka för mig är inte att laga mat. Men då får du skala de här. Måste vara det. Ja! Hon kan aldrig mötas, hon kan aldrig vara så här. Men att vi kanske tycker olika och då... men då ska man alltid göra på hennes vis. Och då sa hon, men du måste skala dem där. Jag skalar så lite jag kan. Och då tänker jag alltid så här, vitaminerna sitter i skalet, men det är bara för att det är lat. Först så kände jag ju mig väldigt arg. Men sen kom ju ledsamheten. Jag kräver en ursäkt. Det är det jag kommer kräva av henne. För att fortsätta. Faktiskt. Välkomna till på middag hos Hanna och Amanda. Ja, idag är vi hemma hos mig så det är egentligen middag hos Amanda. Vi ska laga först en chèvrechaux, det älskar vi båda två. Sen ska vi göra min fisk- och skaldjursgryta. Och sen så äter man den med aioli, parmesan och crutonger. Och sen så ska vi göra en marängsviss på vårt vis. Ja, och vet du vilka som kommer? Jesper Börjesson från Nyhetsmorgon till TV4, som vi älskar. Och även Meral Taspas, som vi älskar också. Finkultur krockar med fulkultur. Verkligen. Och var möts det någonstans? Ja, i ditt kök. Ja. Ja. Och då, när man gör den här fantastiska, originella fiskgrytan då, så brukar jag köra palsternackor, fänkål som ju ger lite så här lakritssmak, lök såklart, det måste man ju ha, och vitlök. Du kör aldrig med potatis. Jo, jag kör i potatisarna så får det, alltså allting kokar i sin takt. Så att det är det som det görs. Men då får du skala de här. Men måste man det? Ja! Annars blir det lite äckligt. Okej. Okay. Den luktar verkligen lakrits. Ja, men det är det som är härligt. Fänkålen ger en väldigt speciell smak. Usch, verkligt. Det luktar lakritschops. Det är bara för du minns när du var så där full och kräkte så det. Ja. Och varför jag steker de här rackarna innan, det är för att då får alltid liksom en lite krispigare yta. Det blir inte så, liksom, för om man kokar saker och ting för länge så kan det annars bara bli som att allting är mjöligt och en mash. Liksom. Nu blir liksom grönsakerna grönsaker. Kan du berätta vad du mår mest illa av just nu? Jag mår sjukt illa av den middagen vi lagade med kakan och öss. Hur hemskt är inte det? Det var ganska så här speciella, alltså som lever och sånt där. Och det kan jag inte tänka på utan nästan förkvällningar. Under min senaste graviditet kunde inte jag laga... Alltså jag lagade inte mat på 9 månader. Jag ville bara äta junk food. Ja, men det vill man ju. Igår åt jag kebab. Vad du ser. Har du ätit saker under din graviditet som man inte får äta? Min första graviditet, då var det som att min dumma hjärna inte förstod att, så här, att parmaskinka var liksom rått kött. Så det åt jag med liksom liv och lust och tänkte att det var så himla smarrigt. Annars har jag ju varit total absolutist och inte rökt, inte, alltså inga gjort sådana där saker. Samma morot. Du, imorse hörde jag på radio om vad man har för roller med sina syskon. Stora syskonen, de tar ju alltid ansvaret. De är mer ambitiösa, de gör större saker, de har liksom större tålamod. Medan småsyskonen... mellan syskonen. De är liksom så här kreativa och håller på och gör kanske inte klart saker och ting och svänger runt och så här, tar livet lite mer med en klackspark. Alltså för vi har ju otroligt tydliga roller i vår familj. Jag kanske är mindre så när jag inte är med dig. Ja, då men när jag är med dig då blir du så totalt stora syster. Men sen sa hon också att för hon hade 2 stycken söner. Och grejen är att stora syskonen får det jäkligt hårt om det är mindre än 2 år mellan barnen. Så är det för tätt emellan, då blir det för stor konkurrens. Mellan oss är det 5 år, även om det är svårt att tro. Eftersom jag ser så ung ut. Men jag tror att det är också anledningen varför vi inte så har konkurrerat så himla mycket och liksom hållit på. För att vi har fått vår tid. Ja. Nej. Jo. Alltså, inte. Ja, jag känner
För jag har bestämt mig för att byta personlighet. Vadå, hur ska du bli då? Nej, men jag tittade på förra programmet och bara kände så här. Alltså jag är så här, nu är jag som tonåring, så jag vill säga snuska saker på att de stoppar och diarré och så där. No more. Så du kommer aldrig säga något snuskigt mer i hela ditt liv? Nej, jag vill absolut inte säga något snuskigt när Jesper börjar sådana här. Man gör inte det, tror jag. Men om jag säger kuk eller fittan då? Kommer du ihåg när vi var små, på våra födelsedagar? Ja. Då fick vi alltid välja vad vi skulle äta. Ja. Entrecôte med bearnaise och soppa fritt och marängsviss. Även i, när du var typ så 8 år? Ja, jag älskade det. Aha. Det var den bästa rätten jag visste. Vet du vad jag vill äta? Nej. Jo, det kommer jag förstå. Ja, det kommer jag ihåg. Köttbullar, gräddsås, potatis och lingonsylt. Och så tog jag allt det där och så mosade jag det i en, så här, alltså en enorm hög. Det såg ut som liksom hund, en hundmatshög som var enorm. Som jag bara åt. Och grejen är att jag tycker fortfarande att det är bland det goda som finns. Nu håller jag inte på att mosa längre, men jag skulle vilja det egentligen. Men du gör ju det ibland. Jag vet ju det, Amanda. Nu så har jag skurit ut de här. Och nu ska jag liksom göra finishen på det här. Först vill man ha lite svartpeppar. Lite olivolja och lite salt så den blir lite krispig. Mm. Och så gör man en söt dressing liksom och lägger den på lite sallad. Och lite... Och annars kan man även ha lite honung på här. Ja, det kan man också ha. Det är det jag ska det, ha. Det. Mm. Inte för mycket. De här ska inte in i ugnen sen för så kommer. Ska jag göra kolasås? Ja, gör det. Det är jättegod. Amanda, ska vi berätta vad som är det viktigaste när man lagar mat? Att man smakar av. Smaka av. Smaka av. Alltså, den här personlighetsförändringen, är den kul eller? Vill inte. Jag ska bli mamma nu, igen. Jag kommer inte hålla på med sånt där. 2 deciliter grädde. Mm. Nu gör vi allt här i multi. Det är svartpeppar här, det är kolasås där. Kolla. Oj, vilket tryck. Prova själv. Hur bra som helst. Inte vi pratar lite om alla dina felsägningar? Jo. När du var tonåring, då pikade du på något sätt. Ja. Eller när du var så här mellan 15 och 20. Ja. Då var det till exempel så här, Amanda hade sovit över hos en kille. Jag bara, vad var det för kille? Så han bara, han var urgullig. Han hade liksom lakan med de 101 dry martinierna på. Roligt att du skrattar också. Eller när du skulle åka med din kompis som hade en taktik i Södergötland. Södergötland. Alltså jag fattar inte varför inte det finns. Nej. Jag har i alla fall 2 deciliter grädde, 2 deciliter sirap, 2 deciliter socker, lite vaniljsocker. Och så bara kokar jag upp det här. Det kommer bli kolasås. Alltså, är det swish eller swish? Hade jag fått äta såna här när vi var små? Nej, men alltså, det där då hade jag varit en annan person. Om det fanns O'boy hemma, då fick man en utskällning. Start! Nej, men vet du, fortfarande affären. Jag vågar inte köpa det. Hur onyttigt kan det vara, tänker jag? Ja, men Alex bara tar liksom ett paket start och bara och lägger så här. Ja, men du vet. Nej, men jag bara, ska det hem till mig, tänker jag. Det man fick festa till på, det var ju honung. Ja. Jag minns också, när pappa var borta, då kunde vi få gå till konditoriet och äta varsin mazarin med mamma. Men då fick vi inte säga någonting till pappa. Nej! Du vet vad jag kan känna som är? Att det är fortfarande lycka för mig att äta start. Nu tar jag lite salt på de här. Och så tar jag lite olivolja. Åh, vad härligt. Mm. Egentligen ska man ju aldrig köpa några krutonger. Det blir inte lika gott. Alltså Amanda, jag tycker att det är så oschysst. Att du har ju trott att när jag gör min fisksoppa. Ja. Så använder jag kelda. Ja, står här och håller på med min fisksoppa och den puttrar och jag bara, ja, du har värmt upp typ och lagt i fisk. Så jävla taskig. Du måste ha lite stryk ibland i syran. Nu då hyvlar jag lite parmesan och sen är vi ju typ klara. Vi är färdiga. Jag tänkte lägga lite extra krut på dukningen idag och visa
hur vi tycker att man dukar vackert. Men just när man har lite så enkla saker så är det lättare att ha middag. Man, så här, man köper en fin duk och man har servettringar och så här, ja. Så man har sitt kit liksom. På tal om duk så är det här ett alternativ till duk som jag tycker väldigt mycket om. Det är såna här tabletter. Ja. Det är fint, eller hur? Jättefint. För det här är ju först när man kommer till ett bord så vill man att det ska vara vackert. Sen kan det bli lite hur som helst. Men så att det är ju liksom det första middagsintrycket kan man säga. Ja. Och sen ska vi då göra blommorna. Det här är en vas. Det här är så här som man har snaps i. Det här är ett snapsglas. Oj. Och det här är en mjölkkanna. De här, nejlikor heter det va? De köper jag ofta, för vet du hur lång tid de håller, Hanna? Du kan ha de här typ inne på en toalett i en månad. Så. Undrar vad vi ska ha i shotsglaset, den här. Så. Är du färdig nu? Sparar vi de här sen. Feelingen är klar. Alltså jag skulle bli så glad om jag fick komma hem till middag till det här bordet. Ett riktigt vårbord, ja, kan man säga. Ja, det är det verkligen. Jag vill se det. Så här tycker vi att man dukar ett fantastiskt vackert bord. Spontant, charmigt och vackert. Tada! Nu får vi göra ordning alltså. Hej! Hallå! Hej! Gud vad härligt! Ni kommer till oss. Oj, var det dansa tango? Hej! Välkommen! Vad kul att vara här! Hej! Sitter du så ska jag bara så torka den där. Kom med mig. Merald, du kan sitta där. Yeah. Längst in och Jesper på andra sidan. Mm. Oj, oj, titta. Visst har vi gjort fint? Nej, men alltså, jag tycker själv att vi har gjort väldigt fint. Åh, tack snälla Jesper. Tack. Gud, vilken gentleman du är. Verkligen. Man gör vad man kan. Jesper, tänker du alltid på sådana saker? Jag tror det. Du alltså öppnar dörrar och... Ja, alltså inte till än så det blir överdrivet. Men jag försöker nog sådär vara lite, ja, så. Varsågod och börja. Det här ser ju magiskt gott ut. Jag tänkte att ni skulle presentera er för varandra. Det känns som ni kanske inte vet vilka varandra är. Jo, det vet vi väl. Jo. Ja. Men vad vet ni om varandra? Jag vet att du går upp typ 5 på morgonen. Hinner till nyhetsmorgon. Ja. Och sen så vet jag att... ja, det är det jag vet. Jag kommer till mitt på vägen. Och jag vet att du är... baren självklart. Mm. Till och med Meralbaren eller något sånt där, va? Baren Meral. Ja, men det, Baren Meral, förlåt. Man säger rätt ordning. Men det jag alltid har tyckt sen jag har sett dig på TV första gången är att du alltid varit jävligt tuff. Och på tycker något, du det? Ja, och på något sätt stått för det du har gjort, oavsett vad det har varit. Och det tycker jag är en fantastisk... jag gillar modiga människor och jag tycker du verkar vara en modig människa. Visst, jag säger vad jag tycker och tänker och så. Men det här med att jag är modig... Ja, alltså det beror på vem man jämför med. Jo. Men, har det någonsin varit i en situation där du har känt så här, nej, det här har gått överstyr. Nu var jag liksom, nu sa jag för mycket. Alltså du blir rädd. Jag är en person som tänker högt. Jag gör och sen tänker jag på handlingen. Mm. Så att jag tänker ju aldrig så här, gud, det här borde jag inte ha sagt. Det är så här efterreaktion du kommer på mig. Typ, det kan vara typ en vecka efter om jag har gjort någonting. Men gud, vad har jag gjort för någonting? Så jag tänker... Så det är det som är så jävla speciellt. Jag har ju sagt så konstiga saker. Men det känns som att du aldrig skulle säga någonting utan att ha tänkt igenom det först. Alltså du är helt fett av det. Ja, fast är det roll också i tv? Det är ju så. Du kan ju inte sitta och bara haffla ur vad som helst. Nej, det och speciellt inte nyhetsmorgon. Nej, det är väl sant. Men det är aldrig så att du är i en situation där du måste hålla igen för vad du egentligen tycker. Tack. Om gästen eller... Alltså, du bokar inte såna gäster som du. Alltså jag vill ju alltid ha spännande personer. Sen oavsett om de är schyssta eller korkade eller dumma. Alltså så här, det spelar ingen roll liksom. Men jag kan ju inte säga till en människa att du verkar vara knäpp i huvudet liksom. Gör det. Ja, kanske efter det här programmet. Vi får men det har ju du gjort med dem, kan man säga. Ja, gud, jag kan inte hålla käften. Det går inte. Men är det så i vardagen också? Alltså utanför tv-kameran? Nej, i vardagen är jag ju absolut inte så. Nej. Då skulle jag kunna säga att jag är ganska så tillbakadragen.
Nej, det är det ju väl inte. Jo, jag är faktiskt det. Men vadå, vad händer då när tv-kamerorna slås på? Så jag har varit nu offentlig i det här landet i 13 år. Och under de här 13 åren har jag omedvetet gått in i en roll. Jag känner den här pressen. Jag har alltid gjort det. De har ju inte sagt till mig, nu måste du leverera med den. Nej. Men jag har känt det. Jag har alltid känt, okej, de vill ha den här personligheten. Då måste jag leverera det. Då måste jag göra det. Som ett jobb. Det är ungefär som ett jobb. Men folk tror att det är privat när man är i ett varje dag-program hela tiden, dygnet runt. Mm. Jag skapar konflikter medvetet. Mm. Ja. Jag skapar oro medvetet. Jag skapar allting det här. Jag skapar pakter, jag skapar intriger, jag skapar liksom allt. Det är därför du är världens dokusåpa-deltagare. Jag tror ju typ att jag är typ det. Det här med att dokusåpa-deltagare känner press. Ni ska bara veta hur de här människorna mår alltså. Nej. Gamla Big Brother-deltagare, gamla Farmen-deltagare. De här människorna, ni vet, de krigar för att få plats i rampljuset. Alltså att vara med i en dokusåpa, alltså jag rekommenderar fan inte. Skulle du säga att det har förstört människors liv? Ja. För det var ju hundratals människor som var med i dokusåpor där under ett par år. Ja, men Hanna, förr i tiden, det vet du också, vi liksom höll oss kvar länge. Även om det var kanske 2 eller 3 år. Nu kanske det var omöjligt för mig att glömma sport. Jag var med i 5 säsonger bara. 5 säsonger? Ja, jag var med alla. Då ringde ju Robban Aschberg mig. Bara, Meral, nu ska du vara med i baren igen. Jag bara, gud vad roligt. Ja, då kom jag. Det var så enkelt var det. Sen var det samma sak, baren 3. Baren 4. Baren 5. Och Club Goa. Och sen åkte jag då till Indien för att spela in Club Goa. Och det räckte ju givetvis inte. Så att jag var tvungen att åka ner till Turkiet också. För att vara med i turkiska baren och turkiska Big Brother. Du är med på 10 stycken. Nej, men jag tror att det finns inte någon i världen som har varit med. Men du måste ju ha mest timmar på band typ i liksom Europa. Mira, säger du till mig att du inte kan skaffa en korkskruv? Det här är så jävla bizarrt. Ja, Mira lämnar i protest för att ingen går och hämtar en korkskruv. Jag tror det var lite obehagligt för Dick också att jag var där liksom. Mira liksom, han känner inte mig så det var bara det liksom jag undrade. Han har varit ute på banan och jag räknar hennes tid nu en bra stund. Ja, jag kan säga att mitt skägg har hunnit växa ut. Det är 1 meter långt nu här. Mina barn, de har växt upp. Hon verkar vara den som tar för sig lite för mycket däremot. Mm. Lite too much. Mm. Jag skulle bara ha käften och bara göra som jag säger till. Jag hade ju dödat henne om hon skulle ställa mig. De sprider sig överallt. Överallt. Vet du, jag çok kusura bakmayın canlı yayın ama acil bir durum çıktı. Siz belki anladınız. Ne oldu? Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Şey mi oldu? Yok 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 siz rahat olun ben hemen geliyorum. Yes, men nu när vi ändå talar om dokusåpor så hade vi en liten middagslek här till dig. Jag tänkte räkna upp 3 stycken dokusåpor och så får du säga vilken du tror att du skulle ha vunnit. Mm. Vilken du helst av allt skulle vilja vara med i, ja. Och vilken du hade så här betalat för att slippa. Okej. Okay. Och då kör vi Robinson. Farmen. Farmen. Och nu ponerar vi det här att du blir singel. Mm. Singelpappa. Okay. Yeah. Singelpappa i Ensam mamma söker. Jag tittar ju på det programmet. Gör det? Ja. Vad roligt, det är din dokusåpa som du följer. Den tittar jag på. Robinson har nog varit kul att vara med, tror jag. Mm. Jag skulle betala för att slippa vara med i Ensam mamma söker. Nej, jo. Varför då? Nej, men jag skulle inte vilja outa mig själv på det viset. Liksom. Det är lite patetiskt faktiskt. Ja, lite. Men det är kul att titta på, men jag skulle inte vilja sådär, nej. Och se det här, nej, fy fasiken, aldrig. Och välja bort tjejer. Ja, precis. Nej. Och sen så kanske, ja, då hade jag vunnit Farmen då, säger vi. Ja. Även om du tycker att det hade varit äckligt. Ja. Så hade du ändå gått in där och gjort ett bra jobb. Stenhårt kavlat upp ärmarna och bara kört liksom. Mjölka kossor. Ja, laga traktorer. Jag tror du skulle passa i Robinson. Tror du? Ja, jag tycker att du är en Robinson-material. Ja, du borde veta. Jag tycker att du ska ge din dom här nu. Vad tror du att Jesper skulle... Vilken skulle jag vara bäst? Du av alla. Jag tror ju att Jesper är jävligt taktisk av sig. Om du skulle vinna ett program där tv-tittarna röstar. Jag tror fan att du skulle vinna Big Brother. Tror du? Oj, vilken skräll! Hur känns det, Jesper? Ja, det känns ju stort på något sätt. Ja. Nu ska vi gå över till varmt. Ja, det ska vi verkligen göra. Men sitt nu så fixar jag.
Skål. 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 Trevligt. Det ser väldigt gott ut det här vita. Det här var jättegott. Det var nästan ännu godare. Mm, det var det faktiskt. Mm. Jag kan ju verkligen drömma om att vara mitt i den där nyhetselden. Jag tycker det är sjukt spännande när det händer saker och ting. Vilka är de liksom, tre mest spännande, största händelserna som du har varit med om när du har liksom varit in action? Ja, men alltså, de som har påverkat en väldigt mycket, det är väl såklart 9-11 då. Sen jobbade jag ju, då jobbade jag verkligen, det var ju när det small i London, terrorattentatet där. Då var jag i London. Ja, du var det? Ja. Ja, det måste ha varit fruktansvärt. Jag kom ut på, för jag var hemma, jag hade ingen telefon och, eller förlåt, telefon hade jag, men jag hade ingen tv eller radio. Jag har precis flyttat dit. Och så går jag ut på gatan och gatan är helt, alltså det är så konstig stämning på gatan så att det inte är klokt. Och jag går till Oxford Street, för jag bodde ganska nära som är den stora liksom, gatan. Och där går bara folk på gatan. Det finns ingen trafik och alla pratar i telefon. Det är det enda folk gör. Det var sån här krigsstämning. Mm. Och jag bara går in i en affär och frågar vad det är som har hänt. Och de säger 6 bomber är det enda de säger. Men det kommer jag bära med mig resten av livet, den känslan. Det var obehagligt. Sen så var det såklart tsunamin också då. Min bror, en av hans bästa vänner, hans syster, hela hennes familj var försvann. Och det var ju, jag minns samtalet, det var ju på väg efter jullovet. Och då, jag vet att han ringde till min bror, vi hade varit nere i Småland när mina föräldrar bodde då. Och på väg upp, och han ringde och frågade om vad jag visste som var journalist. Liksom. Och jag gick ju samma klass som hans syster då. Vi gick i samma gymnasieklass. Och hela hennes familj bara försvann. Och det var ju så här, jag tror det var väl som Estonia och sådana här grejer, att alla känner någon, alla har någon. Och det vet jag, det vet jag när jag kom hem några kvällar efter det, att man, då, det var jobbigt att hantera det där faktiskt. Från att vara i nyheterna så är ju har ju du skapat en del nyheter med all. Mm. Ah, vilka är liksom dina så här, när du har haft stora löp och annat? Jag minns ju ett var ju då, det var då Hanna, du, som hade då tv-programmet Hanna. Du är pinsam som är med i en dokusåpa. Ja, så var rubriken. Ja, oj då. Ja. Anna Dabrowski, heter hon så? Mm. Hon var där för att hon skulle säga till dig att du var pinsam. Jag var ingen bra förebild. Hon sa att jag var en anorektiker. Ja, det var det hon sa. Det var dåligt hon sa. Du är ingen bra förebild och du ska inte vara med i tv. Folk gillar inte dig och du gjorde så och du gjorde si. Och vi var ju vänner innan. Ja. Så jag blev helt chockad. Då sitter jag och väntar. Det enda jag gör är att titta på Hanna. För jag vill bara att de ska säga att det är reklam. Ja. Så att jag kan få explodera. Och du vet, hon fortsätter till slut. Jag kan inte hålla mig. Jag ger henne en sån lavett. Nej. Så att hon flyger med stolen. Alltså, hon flyger bakåt. Helt okontrollerat. Jag fick ju alltså folket med mig. Mm. De tyckte ju att, fan, du skulle gett er en till smäll. Alltså, det var ju liksom. Så det var en nyhet. Den andra nyheten var nog, det var nog i höstas tror jag. Ja. Min kompis då som bor i USA som heter John Cusack, som är en av världens största skådespelare. Ja, ja. Och vi lärde känna varandra i Buenos Aires och sen så skulle då, vi skulle träffas liksom. Ni var kära? Nej, det var vi. Nej. Jo, lite. Vi är kompisar liksom. Och sen så tänkte jag att, då tänkte han att han skulle komma till Sverige. Och du vet, det var ju inte någon bra idé tänkte jag. För att jag berättade aldrig för John att jag var en offentlig person. Det som hände då, när jag åker och träffar John i Istanbul, det var så att paparazzerna fotade oss samma kväll. Samma natt, då ringer jag till mitt folk i Turkiet. Och jag har ju inte panik för att hamna i tidningen. Jag har ju panik för att det ska stå vem du är. Vem jag är. Det är det jag har panik för. Dagen efter ska jag åka till Sverige. Jag har panik. Jag måste till Sverige. Jag måste till Sverige. På morgonen satte jag mig i en taxi och åker till flygplatsen. Jag ser den största löpsedeln ever i hela mitt liv. Alltså. Jag ser en bild på John. Jag ser en bild på mig. Och jag ser att det står John Cusack i Turkiet på en romantisk middag med den turkiska och svenska reality som är så här stort. Reality-stjärnan Meral Taspas. Och där, jag bara, du vet, jag stod och kollade på den här löpsedeln kanske en kvart.
Jag bara, vad ska jag göra? Vad ska jag göra? För jag kommer ihåg att jag träffade dig ett tag efteråt och du sa det så här: men gud, Amanda, jag trodde att jag var en annan person. För att jag har ju varit med i Tusen Dokusåpor och älskat uppmärksamheten. Helt plötsligt stod jag där och det stod 40 paparazzi-fotografer. Ja. Jag har aldrig mått så dåligt. Nej, ni förstår inte hur dåligt jag har mått. Jag har blivit erbjuden så mycket pengar för att prata med honom också. Nej. Det är också helt sinnessjukt. Och jag är liksom inte intresserad av det. Nej. Jag tycker inte det. Det hedrar dig, tycker jag, Mira. Definitivt. Tycker jag också, det skålar vi för. Ja, verkligen. Skål. Skål för dig och jag. Du är gravid egentligen. Jag vet. Fantastiskt. Jätteroligt. Underbart, stort grattis. Ja, det är så kul. Grattis. Nej, men det är ju väldigt kul. Men det är ju lite så att men först så får man reda på att man är gravid, så blir man jätteglad. Och sen så är det några veckor när man, det är inte att man har, alltså man är bara gravid, det är inte så att man har en bebis i magen. Förstår ni vad jag menar? Sen byts det ut till att ha en bebis i magen om man liksom känner den och blir jätteglad och mår bra. Men innan det så mår man rätt illa, vilket jag har gjort. Och hormonerna bara flödar så man bara liksom gråter och är sur. Och så att nu tycker jag att det börjar lugna ner sig. För nu. Och det är väldigt, väldigt skönt. Ja. Meral, ska du ha kaffe? Ja, tack. Men Meral, ska du ha barn när du blir stor? Inte? Varför då? Jag undrar ju själv när den här klockan liksom, eller när den ska liksom kännas att jag vill ha barn. Men den kommer på annan alltså. Men det är inte men vet du. Men om du blir väldigt kär, så tror jag att den kommer. Nej. Inte. Och John Cusack vill ha barn. Ja, precis. Men sen, alltså det här låter helt sinnessjukt. Jag vet det. Men jag tror att jag är alldeles för egocentrisk för att ge all uppmärksamhet till en annan människa. Fast barnet är ju som du. Det är ju det som är så härligt. Att det är ju en del av ditt ego. Men vet du vad det känns som, Amanda? Nej. Och Hanna? Jag vill tvinga dig, men alltså... Nej, men vet du vad det känns som? Det känns så här, den dagen jag får barn, där slutar mitt liv. Så ja, men, känns det. Varför gör du det? Det är en era som tar slut och någon annan tar vid. Men jag kan också säga så här... Så är det ju. Jag har aldrig haft så mycket liv som när jag fick barn. Men jag trodde nog inte det. Men är du kär nu? Rop någon. Ja! Lite. Jag gillar en person. Gud, vad härligt. Mm. Kul. Men om vi ska, vi brukar alltid, inte alltid, men vi tycker det är ganska härligt att prata om, vi kallar det för solen och det svarta hålet. Situationer där man känner så här, det här, då är jag som gladast och då är jag som ledsnast. Tänk, alltså nu är, vi pratar ju om barn precis, bara den här tanken att någonting skulle hända ens barn eller ens fru eller någonting sånt där. Jag kan bli helt paralyserad av skräck och bara tänka jättemycket på det. Det är din mörkaste sida. Ja, det är en sån här, jag känner mig ful för att jag håller på att fundera på sånt där på något sätt. Ja. Eller ja, så. Ja. Nej, men död, alltså såklart. Jag kommer ihåg när vi körde Nyhetsmorgon från Sydafrika. Jag och Kristin Kaspersen var i Kapstaden och sände. Fantastisk erfarenhet, det var jättekul. Men så vet jag att det var en barnkör där. Och alla som var, ja, de sjöng så väldigt bra. Och som vi hade med i programmet. Och så var det en tjej som sjöng solo. Jag var bara tvungen att gå fram till henne sen och den här körledaren och bara liksom krama om mig. Det var så otroligt vackert. Så sa körledaren sen, ja, nej, men hon kommer inte leva så länge till. Ja, men... Och när hon skulle dö i AIDS då. Och jag kommer bara gråta. Alltså det var helt fruktansvärt. Helt fruktansvärt. Den här vackra, underbara varelsen som sjöng som en ängel liksom. Har du lätt att gråta? Alltså är du... Nej, det har jag inte. Det har jag faktiskt inte. Men då gjorde jag det. Ja. Och när är du som lyckligast då? Nej, New York. Nej. Vad oväntat jag var här. Nej, det är så, alltså, förutom det givna med min familj, såklart. Så bara har jag en sån här sjuk dragning till New York. Jag bara måste dit hela tiden. Vad nej, men alltså, är det något annat som blommar upp då? Liksom? Ja, men jag är ju sån här musikfreak. Jag bara älskar att gå omkring och på klubbar och bara och kolla på bra band. Och bara hänga och stoppa... Gud, vad otippat. Tycker du det? Nej, men att stoppa in $1 sedlar i bra jukeboxar och... Kommer du flytta dit nu? Min fru tycker att vi ska göra det. Bara så här att, klart, ja. Så vi får göra det kanske någon gång. Nej, men det är verkligen... Kul för barnen. Ja. Alltså, skål för det. Alltså, för det vill jag också göra. Vi följer med. Ja. Hela gänget. Meral. Jag blir helt
fantastiskt glad när jag landade i Turkiet. Som är då mitt hemland. Mm. När jag är där, speciellt i Istanbul. Mm. Det här templet, det här orientaliska huvudstaden Istanbul. Bor 19 miljoner människor där. Mm. Och jag bara känner kryddbasarens doft samtidigt som att jag känner doften av ett glas chablis liksom. Förstår, det är som krock med varandra och det är så härligt att Europa och Asien möter varandra. Men okej, okay, och sen det sämsta, det svart, nej, jag blir ledsen. Ja, det här är att när jag mår jättedåligt när min mamma är ensam. Mm. Men alltså, jag mår så dåligt. Alltså jag mår verkligen, jag är ensam ofta. Alltså, gud, jag kan inte prata om det. Men berätta varför, för det är fint, eller alltså så här, att du bryr dig så mycket om det. Men är hon en ensam människa eller är det för att hon har blivit ensam? Eller? Hon har blivit ensam. Mm. Och jag måste säga lite, jag mår lite dåligt av det. Men när jag hör min mammas röst och hon säger att hon har fikat något, att hon har varit och hon är glad. Det kan göra så att jag mår bra en månad. Du vet, jag kan vara fattig, jag kan bo på gatan. Jag behöver inte ha någonting överhuvudtaget. Bara jag hör att min mamma är glad, då mår jag bra. Då mår jag jättebra. Det måste vara det viktigaste. I den här lägenheten, den får en att öppna sig extremt mycket. Och det är lite obehagligt. Jävla blommor, alltså. Vi vet det när vi ses. Sen så tycker jag det är ganska fantastiskt. För du vet att jag är ett jättebra big fan av Amandas man. Okej, okay, ja. Alltså på en varning, nästan stalker-varning, okay. Alltså. Och det är, jag tycker det är ganska så sinnessjukt att jag alltså sitter den här i hans lägenhet. Du vet, som han skriver, du vet, jag kan ju verkligen, du vet, jag tror att jag, så som jag har crash på orientaliska mattor, jag kan ju stå i en orientalisk matta i flera timmar. Och bara, nej, men jag kan stå och kolla så här på ett mönster, jag kan så här se det mönstret på ett annorlunda sätt än någon annan kanske skulle göra. Jag bara, gud, ser ni det här mönstret helt annorlunda? Likaså med Alex texter. Men jag läser en text från Alex Sjöman, jag bara, jaha, vänta här nu, han menar ju så här egentligen. Han skriver så här kodvis. Alex Schulman, orientaliska mattor. Det är liksom samma sak för mig då. Han har höga budskap i texten. Ja, okay. Ja. Kom hem snart här. Jag måste gå till texten. Jag kommer ju typ dö. Nu måste vi göra Facebook. Ja. Det här är väldigt roligt. Det här såg jag. Jag såg det på... Ha håret där uppe, eller utsett. Perfekt. Du passar ju mig. Ja, det gör du. Ja, du är stencool. Åh, gud! Så här skulle jag se ut som en kille. Jag ser ut som magikade häx. Gud, det här är du så... passar som kille, ja, precis. Visst gjorde jag det? Du är ju skitsnygg där. Men nu har vi ändå här haft finkultur och fulkultur på middag här. Och ni möttes ju någonstans, det gjorde ni. Ja, tycker jag. Skål för det. Skål! Kul att ni kom hit. Tack för att ni kom. Kul att vara här. Verkligen. Mm.